Jag fick en rätt spännande fråga här om dagen. Varför jag hade med mig en trasig flaska som hade lagat med silvertejp. Nu är det inte riktigt så. Den är lite bucklig, men den är inte trasig på något sätt. Den har varit med några år. Utan silvertejpen har jag här för att det är ett sätt att ha med sig silvertejp. Alltid. Silvertejpen är ju en fantastisk kompis att ha i vildmarken. Jag har silvertejp på alla mina flaskor. Skidstavar. Ja, you name it. Lite här och var helt enkelt. På flaskorna kan man även vara skönt att hålla en sån när man har varmdryck i flaskan. Kan silvertejpen vara lite nice att hålla i. Men framförallt har jag med silvertejp på mina flaskor för att ha tillgång till silvertejp när jag behöver den. Men silvertejp kan man ju nästan åka till månen skulle jag säga.